Tja, välkommen! Jag tänkte vi skulle köra del 2 av det här med som man kallar automatic controllers till grillar. Det vill säga att man styr den på något vis med elektronik eller automatik. Förra delen så gick jag igenom hur Smobot funkar, och Smobot är en robot som styr toppventilen. Och innan vi går in på nästa som vi ska prata om idag, som är Pit Viper, som är en fläkt då från Barbecue Guru, så tänkte jag att vi skulle prata lite om hur en grill funkar, och det är precis som vilken skorsten som helst. Varmluft stiger upp genom toppventilen, och allt eftersom den varma luften försvinner så får man ett visst litet lätt undertryck vid kolen ungefär inuti grillen, och det betyder att kall luft sugs in genom bottenventilen. Så man kan ju reglera både med topp- och bottenventilen beroende på vad man vill. Ja, effekten blir densamma så att säga, men genom att öka toppventilens öppning så kommer mer luft att fara ut, varmluft att fara ut, och det betyder att mer luft sugs in också. Hela grejen med en sån här keramisk grill eller en klotgrill när man har locket på bygger ju på att man har ett drag, precis som i vilken skorsten som helst. Så det ena sättet vi gjorde var att reglera toppventilens öppning, och då styr man det naturliga draget. Det vi ska göra idag med den här fläkten, det är helt enkelt att blåsa in luft i bottenventilen allt eftersom temperaturen behöver justeras, och på ett så vis trycka luft genom hela systemet. Det som är bra med denna tycker jag är att den funkar både till keramiska grillar som Big Green Egg, Kamado Joe och Primo Oval till exempel. Men också till en vanlig klotgrill. Det beror bara på vilken adapter man har här för att montera den på själva grillen. I mitt fall så köpte jag 2 adaptrar. En sån här som det ser ut, som man använder för en keramisk grill och monterar i bottenventilen. Man glider alltså, låter luckan dra luckan åt sidan, och så snäpper man in den här. Sen finns även en sån justeringsbläck för att justera höjden. Och tar man väck gummipluggen så kan man montera fläkten här. Här är en liten O-ring som gör att det blir väldigt tätt anslutning. Det andra sättet att göra det är om man monterar på en klotgrill. Då ser den här adaptern lite annorlunda ut. Då borrar man ett hål i klotgrillen och sen sätter man på en liten sån här rostfri ventil. Och det viktiga med den då, det är väldigt viktigt att tänka på, det är att den ska monteras så att luften när den kommer in i själva klotgrillen går neråt. Man vill att luften ska gå ner, följa baljan och sen komma under och sätta friskluft till kolbädden underifrån. Det är väldigt viktigt, den ska inte bara blåsa rätt ut. Men det ser man väldigt tydligt på när vi monterar den här. Varför valde jag just den här Pit Viper då? Ja, det är så att jag har en termometer sedan länge som jag tycker väldigt bra om, som heter Fireboard. Det trevliga med den här då är bland annat att den har 6 olika termometersonder, så jag kan ha ganska mycket temperaturkoll på ganska mycket kött, vilket är bra när jag kör i min offset smoker som är väldigt stor. Det andra som är väldigt kul tänkte jag, det är just att eftersom den här är laddbar, eller man laddar upp den här med ett batteri, så med den här adapterkabeln som kallas drive så kan den här styra och driva en fläkt också. Så jag behöver inte ha någon extern strömkälla, utan jag kopplar in fläkten, just den här, på fireboarden, och så fungerar den både som termometer och att den driver fläkten samtidigt, vilket jag tycker är extremt smidigt. Har man elektricitet där man grillar så är det inga problem alls. Jag har sällan det, och då är det jäkligt smidigt att kunna köra på batteri. Man kan använda, jag har för mig att Fireboard gör en egen fläkt också, men den här funkar med många olika märken, vilket är smidigt. För min del, det finns även andra olika sorters fläktar. Jag valde den här just för att många andra som jag har pratat med säger att den funkar väldigt bra ihop med Fireboarden, och ja, då tänkte vi då kör vi på det smidiga alternativet. Så vi kommer gå ner och montera den här, och sen kommer vi provköra den. Och då kan man även ställa in i appen som man har. Man har en app för att styra den här, för den pratar med ditt wifi om du har ett sådant. Eller blåtand om man bara har blåtand. Men oavsett så går man in och ställer in vilken måltemperatur man vill ha i appen. Och sen kommer då den här fläkten och reglerar allt eftersom. Här fäster man alltså den här i de här befintliga jacken eller skenorna så att säga. Och sen så drar vi till den här för att sluta till lite grann. Den här bläcket som ni ser är till för att justera höjden för att kunna sluta tätt. Och den här är även lite flexibel och böjer sig så den passar in här efter formen på befintlig. Så gör vi. Nu sitter den på plats. Och sen så trycker vi in den här fläkten. Och sen kopplar vi in termometern. Som ni ser så vände jag på den här adaptern. Jag fick en mycket bättre passform här utan den här lilla adapterbrickan.
Men det kan man justera precis som man vill beroende på hur stor bottenventilen är på den grillen man har. Jag sitter här och väntar på att glöden ska ta sig lite grann. Det har precis börjat brinna innan vi kopplar in fläkten då. Och det jag kommer göra nu förstås, eftersom den här trycker luft underifrån, så vill man ju när det här börjar närma sig 90-100 grader så kommer jag koppla in den här. Och toppventilen då kan vara värt att nämna att eftersom den här ska blåsa igenom luft så måste den ha ett visst motstånd. Så jag kommer ju typiskt att sätta den här på så här halvöppna ögon som det kallas, just för den här, eftersom den här inte kan sänka temperaturen, eller det gör den genom att sluta blåsa, då måste det finnas ett visst naturligt motstånd här uppe i toppventilen. Så den kommer vara lite mer stängd än jag brukar, just för att ha ett kontinuerligt luftflöde av fläkten. Just för att den ska kunna ta upp och ta ner temperaturen. Det är det som skiljer bland annat från den här Smobot som jag testade innan, som öppnar och stänger toppventilen och reglerar det naturliga draget. Men när vi kommit upp lite i temp så kopplar jag in den här och så slår vi på min fireboard och så ska vi justera måltemperaturen. Jag tänkte för den här gången att jag ska ligga på runt 120-130 grader, så det kommer vi att ställa in den på. Och framförallt sätta in då så att termometern ligger här från 78 grader uppåt, så att fireboarden kan känna av hur snabbt eller hur långsamt temperaturen stiger och därmed kicka igång fläkten vid uppstart. Så då var fläkten igång, nu står den och snurrar lite grann och vi ska få upp den i temp. Tittar man på locket här så har jag ställt in den just nu med helt öppna ögon, men jag ska strax dra ner den lite grann. Vi ställer in den här på 130, vi är uppe på 110 nu och jag kommer att minska den här lite grann. Det är mest för att, inte så mycket med fläkten utan hur jag brukar ha den inställd när jag kör low and slow. Så ställer in den så här, så lämnar jag den en stund nu, så får vi se hur bra den håller tempen om en timme eller två. Nu har det gått en knapp timme, den har dragit iväg lite grann i temp, så jag kommer faktiskt sänka den ytterligare. Just för att fläkten kan ju inte bromsa, utan det måste jag göra här. Jag måste ha, som jag sa från början, ett visst grundmotstånd och den har varit lite för mycket öppen, så jag justerar ner den. Om man ska summera lite grann så får man ju säga att den här fläkten tycker jag är väldigt smidig. Av flera anledningar. Den drar ganska lite ström. Den går på min fireboard, vilket jag redan hade. Har man inte det så finns det ju andra paketlösningar att köpa med kontrollenhet och så vidare också. Men i mitt fall så valde jag den just för att jag hade befintlig utrustning och att just jag kunde plugga in den där. Det andra är också just att den går att köra på alla grillar, vilket jag tycker är oerhört flexibelt. Så jag ska provköra den på min klotgrill också hemma. Och en sån här Weber Smoky Mountain och alla keramiska grillar och så vidare och så vidare. Så det gör ju en enorm flexibilitet. Jämför man med Smobot som var den här servot som satt på toppventilen, så tycker jag den är ju bättre i den meningen att den drar mindre ström, för den behöver ju bara justera servot lite grann ibland, den står inte och blåser hela tiden. Dessutom kan den både öka och minska det naturliga draget genom att reglera toppventilen, så det är ju onekligen smidigt. Nackdelen med den är väl att den funkar på keramiska grillar men inte på en klotgrill, så där får man ju välja lite grann och se vad som passar och vad man har och hur man vill använda dem. Bägge två är bra just för att de går på batteri. Jag kan koppla in en powerbank om jag behöver, om jag inte har ström. Och självklart så finns det här på den här fireboard-kontrollen, så kan man här koppla in en extern strömkälla också om man vill. Överlag är det ju väldigt smidig utrustning. Jag tycker de gör en bekväm skillnad just för att jag behöver inte ha örnkoll hela tiden. Men självklart funkar det bra att reglera luften och därmed elden och glöden helt manuellt som vanligt. Är det värt pengarna, det får man ju bestämma själv. Kul att ni kollade.